Jag heter Anna Cramling och jag är schackspelare och jag ska nu visa dig hur du kan sätta schackmatt på bara 4 drag. Du börjar så här. Tar upp din bonde, din motståndare svarar med E5. Tar upp din löpare, motståndaren svarar med springa C6. Du tar upp din dam, din motståndare svarar förhoppningsvis med springa F6. Och då har du schackmatt. Bara 4 drag, slå vem som helst med det här tricket.